Ja, det är stor lakritsfestival som öppnar i helgen på Globen här i Stockholm. Och lakrits är ju sånt där som man tror för det mesta att man kan äta bara. Men man kan göra en massa andra saker med det också. Nu ska vi titta lite grann på det. Du står här, Aline Holmström, och masserar med lakritsolja. Precis. Är det bra alltså? Ja, det är faktiskt väldigt bra. Vem är det du masserar kanske vi ska... Ja, det här är en kollega Malin som får lite massage just nu. Är det skönt? Mm, det tyckte hon. Ja. Men du, vad är det något speciellt med lakrits när man masserar oljan? Ja, alltså lakrits är ju en gammal medicinalväxt som man har använt i tusentals år. Och den är ju känd för att vara just slemlösande. Den är antiinflammatorisk. Och när man använder den i hudvårdsprodukter så lugnar den till exempel irriterad hud som eksem, som kan vara rosacea eller psoriasis. Den är även känd att ha en blekande effekt, fast den är, alltså, den blir svart med syre då, men den är känd för att ha en blekande effekt, till exempel pigmentförändringar och sådär i ansiktet. Okay. Men du, för att olja tänker man ju inte på när man tänker på lakrits, men det är från början en rot, eller hur? Lakrits... Hur den kan man få just det här? Exakt. Allt du pratar om. Precis. Lakrits är en lakritsrot som växer främst i Italien. Kommer den finast ifrån, som heter Calabrien har jag för mig. Och där är då växer lakritsroten och sen torkas den i solen. Och då är den från början rödsvart, men blir svart i kontakt med syre då. Du, om man tittar på bordet här framför, vi ska gå över till ett konstverk sen här och lite kläder i lakrits. Ja. Här ligger ju det här lite vanliga lakritsgrejerna. Det är också hostmedicin, står där. Slemlösande. Ja. Alla har vi varit små och hostat. Och det är något sånt som man har hittat i gamla huskurer, va? Ja, exakt. Just att lakritsen är så pass slemlösande och antibakteriella. Så den används i mycket mediciner. Och sen är det alla möjliga godisgrejer som man är mer van att hitta. Choklad och lakrits är något nytt som man brukar kombinera nu med. Exakt, och det är supergott tycker jag. Det är också med helt nytt. Man använder ju lakrits mer och mer i matlagning. Så det kommer också vara på... Kan du ta några tips om vilken typ av maträtter man kan använda lakrits? Det kommer finnas en jättegod ny maträtt på festivalen helgen. Som är pulled chicken med lakritsglasyr. Jaha, okej. Okay. Låter jättegott. Sen här fick jag i present ett lakritspulver som jag blandar i glass och i smoothies och sånt där. Så det är ju också rätt starkt. Man behöver inte mycket. Nej, det behöver man inte. Men det blir väldigt god smak. Du, vad är det mer man kan hitta på festivalen då? Man kan göra polkagrisar eller polkagrisklubbor med lakrits. Det kommer vara en utställare från någon ballongmakare som gör ballonger för svårt sjuka barn. I lakrits? Ja, svarta ballonger. Och sen så då vi då från Sparade så kommer göra ett festivalspa. Uppe på balkongen. Det kommer vara en scen med hela Sveriges bakars vinnare, Karro. Hon kommer göra en bakshow. Okej. Så det kommer finnas mycket. Hon säger föreläsning om lakrits. Jag trodde inte man kunde göra så mycket med lakrits. Men det jag absolut inte förväntar mig, det är det som är bredvid dig här. Och det är Fanny Livs dotter som är konstnär och som har gjort kläder i lakrits. Hur har du burit åt? Det verkar ju liksom helt omöjligt, tänkte jag. Ja, nej. Det är, jag kan, vet nog inte exakt hur jag ska svara på hur det har burit åt, men... Har du kavlat ut det? Det är ganska tjockt. Ja, det här är en lakritsdeg från Refors som jag har tryckt ut på tyg. Och sen har den dessutom en dragkedja så det går faktiskt att ta på sig den. Oj, jaha. Men du fick degen och sen så formade du den här klänningen efter i degen. Precis. Kan man äta den? Nej, jag rekommenderar inte det, för jag har behandlat det med lack. Jaha, det är det som gör att det glänser. Men du, var det här bara en utmaning som var kul? Det är ingenting som du brukar göra. Jo, men alltså, mitt examensarbete när jag gjorde min kandidat och jobbade jag med godissnören. Och då gjorde jag 3 kreationer i respektive färg. Så det är därifrån som lakritsfestivalen har hittat mig. Det var inte så långt steg egentligen till det. Och sen måste du berätta om det som vi såg alldeles nyss. Anna har på sig en, vad ska jag säga, boa i lakrits, eller vad ska man säga? Jag brukar säga kroppsmycke eller kroppskultur. Det är salta riksdaler från lakritsfabriken. Ser ut som du har lakritsögon också, Anna, men jag förstod att det var linser. Men du ser ut som en sån här manga flicka nästan. Men du, lakrits just som material, är det
särskilt lätt att jobba med, eller? Det varierar från material till material. Jag brukar säga att de salta riksdalerna, de är så bra gjorda som produkt, men de är inte så jätteenkla att jobba med. Mm. Så då fick du göra det smycket istället. Och allt det här kommer man också se på utställningen? Mm. De kommer visas på modell och de kommer även visas på docka. Men det är vid ett litet tillfälle som de visas. Vi har fått låna in den här. Man måste nästan vända på den här så man ser dragkedjan också. Jag förstår inte riktigt hur det har burit åt. Men det går alltså att ta på sig den här klänningen. Ja. Snygg! Har du provat den? Ja, vi har provat den på Anna. Så ska vi prova dem på modell imorgon också inför festivalen. Och ni, jättespännande. Det man skulle kunna tänka sig också är att man vill veta hur man använder i bakning, tänker jag. Vet du det? Nej, men jag tror att lakristårter har vi sett en hel del av. Det ska finnas en ny tårta med saltlakris och hallon och lakriskrisp. Jättegott. Mm. Och sen också i glass. Kommer man få lära sig göra glass med lakris. Okej, okay. Ja, det var spännande. Ska du själv stå där och massera hela dagen i helgen? Ja, jag kommer stå och massera på festivalen i helgen. Vi är fyra stycken som kommer stå och massera. Mm. I små mysiga tält med härlig belysning och mysig spa-musik och så vidare. Så det blir verkligen en skön paus ifrån allt godis. Och så blir det olika provningar av olika grejer där. Det brukar folk älska. Den här chokladutställningen i Stockholm brukar vara fullbesökt. I Globen i helgen alltså. Jag kan väl säga då att vi har haft en väldigt stor och engagerande kampanj och tema den här veckan. Vi har haft så många inlägg, så många mejl och så många synpunkter på mäns våld mot kvinnor. Ni kan gå in på vår sida och ni kan läsa både de frågor vi har fått in och svar från de experter som vi har med. Dessutom kan ni se programmet på TV4 Play. På måndag så har vi helt andra saker här. Då kommer jag bland annat ha som vanligt doktorerna. Vi ska prata om alkohol. Idag så dricker människor inte bara till helgerna utan många, speciellt unga, går ut och dricker även varje dag i princip. Och så småningom så upptäcker man kanske att man har kommit för långt och har blivit beroende. En av de som kommer hit är Jasmine Kara som gör stor succé i Let's Dance. Och hon ska prata om vad som höll på att hända med henne. Och sen Helena Paparizou kommer hit och berättar om en åkomma som hon delar med många svenskar. Var med och så titta på doktorerna på måndag. Med det önskar jag er en riktigt trevlig helg.